Lawrence Pilot får avlagskontrakt med HV71 två år framöver. Lawrence, hur känns det där? Det känns jättebra faktiskt. Det är en väldigt bra förening och jag trivs väldigt bra i Jönköping, så det är här jag vill, vara. Du fick ju en fantastisk start på den här säsongen med European Trophy från början. Vad säger du om säsongen för din egen del hittills? Nej, det har väl gått lite upp och ner måste jag säga. Jag startade väldigt bra och sen, alltså det har, som jag sa innan, så det har gått upp och ner. Men på väg uppåt mest nu, så det går mycket bättre nu. Kanske man får räkna med när man är med ung sådär, eller vad tror du? Ja, det tror jag med. Alltså, jag är ju fortfarande i utvecklingsprocess om man säger så. Så får väl hoppas på att man hittar en jämn nivå, om man säger så. Vad har du fått för feedback från coacher och ledarstab sådär? Nej, men de tycker alltså, jag är en spelskicklig back så här. Jag kan jobba lite mer på det defensiva, bli lite starkare. Men jag har bra spelsinne och jag kan se isen bra. Spelsinne, det känns som att det är någonting man föds med. Men andra kan man träna upp en del va? Ja, självklart. Speciellt styrkan om man säger så. Hur har det varit? Du har ändå gjort 15-16 matcher i A-laget här under hösten och vintern. Hur känns det där? Ja, men det känns bra tycker jag. Det har varit en riktig upplevelse. Liksom, första gången man fått vara med i A-laget. Och så här. Det känns så proffsigt och allting. Så man vill ju vara med så mycket som möjligt. Men det är ju bara att ta chansen typ när man får den och sånt. Gör det bästa man kan när man väl får vara på isen liksom, och bara njuta av varenda ögonblick. Att ta chansen när man får den, det är lättare sagt än gjort. Ja, det är det verkligen. Alltså, men det är bara att släppa loss helt enkelt tycker jag. Ja, precis som du är inne på, spelskicklig back sådär. Och kyla och verkar inte ha några nerver alls, Lawrence. Hur ser du på det? Nej, jag vet inte faktiskt. Alltså, jag tänker inte så mycket när jag är på isen. Jag bara, alltså, när pucken släpper då alltså, tappar jag all nervositet. Och då släpper jag loss. Det är så jag släpper loss. J20 har du spelat med också under säsongen här, Lawrence. Har gått som tåget även med J20. Vad säger du om det? Nej, men vi är ett riktigt krigargäng om man säger så. Vi spelar med väldigt stort hjärta. Vi spelar verkligen som ett lag. Det är ingen som försöker göra sitt eget, utan vi har kommit ihop väldigt bra, tycker jag. Och jag vill hoppas på ett guld där i år igen, ska jag säga. Nu blickar vi framåt med A-laget. Två år för din del, Lawrence. Vad ser du fram emot mest med den tiden? Ja, jag vet faktiskt inte. Alltså, jag ser fram emot allting, tror jag. Att få vara kvar i Jönköping och vara kvar i den här föreningen är helt underbart, tycker jag. Då säger vi stort grattis till 2-årskontraktet med HV. Tack så mycket.